till den första adventsvideon. Ni kanske kan gissa vad jag ska göra idag. Jag ska julpynta. Jag har redan sett att det är så många som har tjuvstartat och börjat. Men jag tycker att man julpyntar på första advent. Så här kommer alltså lite inspiration till er så att ni kan julpynta idag kanske. Vi har en kartong med julpynt från tidigare. Och resten som ni ser är nytt julpynt som jag har köpt. Så jag tänkte att jag ska gå igenom lite vad jag har handlat innan vi sätter igång. Först och främst var vi på TGR i Norrköping. Flying Tiger tror jag det heter. Och där köpte vi lite mini-julkulor. Kottar. Ska se, små tomtenissar. Och sen har jag köpt två muggar och ett fat. Ska vi se. Sen på Clas Ohlson så blev det en prydnadsgran som lyser. Sen har jag varit på blomsterlandet. Köpt lite kottar som var snöavskrivade. Girlang att lägga på bordet. Jag ska julduka också så ni får se. Och sen tre stycken dörrkransar. Vi har ju två dörrar och jag tänker här har vi en dubbeldörr så där vill jag ha två kransar och på den andra vill jag ha en. Sen har jag handlat lite på H&M. Två kuddar med röda kuddfodral och röda handdukar till badrummet. Sen har vi Rusta. Vi har ju köpt en ny gran i år, en stor gran på Jula tror jag det är. Så nu har jag köpt ett nytt pynt till granen. Så jag köpte julgranskulor, både stora och lite mindre. Och sen massor av sådana här röda rosetter, både stora och små. Jag har även köpt pynt till adventsljusstaken, en ljuslinga, lite mer pynt till adventsljusstaken, en liten tomte. Ska vi se. Linneservetter. Det är inte äkta linne, men ja, servetter. Kökshanddukar. Julstrumpor. Ja, lite sånt. Sen från Lagerhaus hittade jag den här vad heter det? De här konformade stearin, det är inte stearinljus, utan det är paraffinljus. Röda. En liten minigran. Sen, jag tar upp det sen. Det är en kruka och lite ljus. I den här kartongen är det alla jul... Vad heter det? Fönsterjulstjärnor jag köpte. Och sen har vi det sista paketet från Jotex här som jag inte ens har öppnat än. Här i är adventsljusstaken tror jag. Sen har jag köpt linnedukar i bordet och två filtar. Så jag tänker att fokuset kommer vara vardagsrummet och lite i köket. Och sen ska jag försöka piffa till vår ingång, alltså terrassa till vår ingång. Vi hade ju en ganska liten julgran i vår lägenhet, så den julgranen kommer att åka ut. Vi ska sätta upp lite ljusslingor och sådär. Det enda som jag inte hittade som jag ville köpa var sån här snöspray. För att jag hade egentligen velat spraya vår gran i det. Och egentligen även spraya den här som ska ligga på bordet. Men det får gå utan. Så jag tänker att det är väl bara att sätta fart. Vi börjar i vardagsrumsdelen, tänker jag. Och sen går vi på en juldukning och sen piffar vi lite i köket och sen går vi ut och gör resten. Jag ångrar mig. Vi kör juldukningen först och sen kör vi vardagsrummet. För i vardagsrummet ingår ju till största delen granen. Så jag tänker vi börjar faktiskt med juldukningen. Och under tiden så kanske Markus kan sätta upp lite julstjärnor. Oh,
Christmas memories. I've been working so much lately. I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased. But this is my favorite holiday. It's a chance to start over new. 'Cause I missed you so I'm letting go of everything but you. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. With Christmas lights, so you should come back home to me. And when we wake up in the morning, I'm gonna play those carols that you love. We'll be singing all the melodies until the sun comes up. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. How it's supposed to be, making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be, making our Christmas memories? Alltså wow, kolla. Jag är supernöjd. Alltså duken var verkligen jättefin. Jag har även köpt en till i en mindre storlek. Ifall att vi tar in vårt lilla bord på altan så kan man liksom göra ett långbord med duken. För den här tänker jag att jag ska ha på nyår och ja, men, överlag när man får gäster liksom. Och den här slingan vart jättebra. Och servetterna, åh, det vart så himla bra. Jag är supernöjd. Vad tycker ni? Och sen julstjärnan. Vi ska försöka fixa sladden här så att den liksom sitter längs med fönsterlisten. Och sen tycker jag att det är så svårt att få dem att hänga bra liksom. Man vill ju ha dem rakt. Men den vill liksom åt sidan. Oja, som ni ser temat grönt, rött och vitt / beige, jag vet inte. Men jag har faktiskt köpt på mycket rött i år. Jag köpte ju röda julstjärnor för att jag ville få... Jag har så mycket vitt överallt så jag ville liksom få in lite mysig känsla. Men nu är i alla fall juldukningen klar. Så nu tänker jag att vi ska byta ut... eller jag ska lägga till två böcker på den här hyllan som är röda. Och sen kan vi börja fixa kanske adventsljusstaken och sen är det dags för julgranen. Thank you.
vad mysigt det blev. Jag tyckte det saknades lite rött där, så vi hängde upp julstrumporna där. Jag köpte alldeles för lite sådana här gröna saker. Men jag tycker ändå att det varit bra med kottarna. Och så lite röda kuddar, julstjärnorna och granen. Den blev så himla bra. Och jag är jätteglad att jag köpte de här röda rosetterna. Det känns verkligen som Mark sa det också, att det här röda är typ det som gör att det ser mysigt ut. Och sen en liten röd bok där, en liten ljuslinga, tomtar. Ja. Och dukningen som varit så himla bra. Nu vill man ju typ ha det så här hela tiden. Så ja, vi är klara med den här delen. Här är baksidan av allt. Här är kaos. Så det som är kvar nu är att lite saker här ska ut på den terrassen. Och sen ska jag bara städa ordning och piffa lite här i köket. Det är inte så mycket. Så det gör vi nu och sen är vi klara. It's cold outside, but the fire keeps us warm. We can spend the night underneath the mistletoe. And I've gotten you a present that I put under the tree. Tomorrow it is Christmas, the first for you and me. The snow is falling down, and the storm is on its way. But as long as you're around, everything will be okay. 'Cause all I wanna do is spend this holiday with you. Tomorrow it is Christmas. Since July, I've been happier than I have ever been. It's safe to say that my love for you is true. Tomorrow it is Christmas, the first for me and you. I've longed for this moment to have you for myself in a cabin out in med vardagsrummet och matsalen. Det var så himla mysigt. Och sen så, det var svårt att filma hur det blev ute med belysningar och sånt, för det blir liksom, det blir för mörkt att filma. Men det gjorde verkligen mycket att få lite upplyst. Det ser lite trevligare ut. Och i köket ställde jag bara dit lite små grejer på bänken som ni såg. Men jag är i alla fall jättenöjd. Och det här innebär också att det första avsnittet i adventskalendern är slut. Och jag är jättespänd på att få veta vad ni har tyckt om det här. Och om ni tyckte det var kul att hänga med. Och om det var ett roligt liksom, koncept och sådär. Så tumma upp om ni gillade det här och kommentera gärna vad ni tyckte om allt. Fick ni någon inspiration? Hade ni gjort något annorlunda? Berätta gärna. Så ja, nu ska jag avsluta den här videon helt enkelt. Så ses vi nästa advent.
då kommer en ny video helt enkelt med ett jultema. Så missa inte det. Tack snälla för att ni tittade. Så ses vi nästa gång. Hej då!